Nu vill inte jag vara den som är dramatisk här, men det här är den bästa dagen i mitt liv! Oh my god! GHD har släppt, jag kan visa att den åt rätt håll, har släppt en trådlöst unplugged styler, alltså en plattång eller locktång, kalla det vad du vill, som är trådlös. Och jag är så jävla taggad, den här har precis släppts och jag har varit taggad sedan jag såg den här. Är det någonting som jag vill ha i mitt liv så är det ju att jag kan sitta någon annanstans än vid ett eluttag och locka mitt hår och när jag reser och allting. Alltså jag är så jävla taggad. Det står att den har en 2-hour charge och att den är flight-vänlig. Så de marknadsför ju onekligen den här till, vad ska man säga, till de som reser mycket. Och jag är så taggad, alltså jag kan inte beskriva med ord vad taggad jag är. Vi ska alltså testa den här idag och jag ska se om den håller till att locka och styla hela mitt hår. Och jag har ganska mycket hår, det kanske inte ser ut så för att jag ser ut som en slickad katt, men jag har mycket hår och det ska lockas alltihop. Jag vill bara säga att om ni undrar vad jag har på ansiktet idag så är det min senaste medlemskapsvideo. Den ligger uppe på kanalen redan och det är alltså nedanför här, om du är via dator så finns det en liten knapp över prenumerationen som heter medlemskap eller bli medlem, och då kan du bli medlem på min kanal, betala en mindre summa varje månad för att få lite mer content, hänga med mig lite mer. Man får mer svar på kommentarer etc. Tryck där så får du se all information och det gör mig givetvis jätteglad. Så vill du se den här looken och en av två medlemsvideor som redan ligger uppe, där jag pratar mer intimt och nära med er, så ligger de uppe. Men nu ska det inte vara mer intimt än mitt hår. Låt oss öppna den här då. Okej, så jag har ganska mycket verktyg från GHD. Jag har hårfönen, jag har en platinum styler och jag har en vanlig styler. Jag har också en locktång. Jag har ganska mycket GHD. GHD är lätt mitt favoritvärmeverktyg. Det enda verktyget som jag älskar, jag vet inte vad den är någonstans där, som jag älskar mer från något annat märke är min Remington hårlocktång. Och det betyder nog inte, tror jag, att locktångar från GHD är dåligt. Jag har ett som var bättre när jag hade långt hår, för det är en ganska stor sån här barrel liksom, så jag kan inte riktigt använda den just nu, men någon gång när jag har långt hår igen kanske. Men jag älskar i alla fall den. Men jag använder väldigt väldigt ofta mina stylers för att locka håret. Jag tycker det blir skitfint. Så låt oss helt enkelt öppna den här. Åh, den ligger här. Så här ser den alltså ut på insidan. Och den är alltså helt, oh my god, den är alltså helt den är alltså helt, gud jag är helt så här bara wow. Den är helt, vad händer om jag, oh! Okej, jag stänger av den in, jag behöver inte göra den varm redan. Det betyder alltså att den är lite laddad, här är sladden. Och den är liksom lite fetare i handtaget, eller vad man ska säga. Jag tror inte, jag bara testar. Jag tror inte att jag kommer tycka att det är jobbigt. Men här sitter ju onekligen batteriet. Så taggad. I den här så är det också en liten väska, perfekt om man reser med den här. Tänker jag, det är väl det som är tanken. Och den här är också värmeskyddad. Man brukar få med en liten matta eller någonting sånt. Jag antar att den här liksom är gjord, ja, titta så fint. Ser ut som att man har pennskrinet med sig. Men egentligen så är det en styler. I am very excited. Sen måste det vara, oh! Sen här i då så är det en instruktionsbok. Den läser vi inte, så jobbar vi inte. Det borde ni göra om ni är, oh! Sladden och en laddare. Är det allt? Är det allt som att, vad vill du mer ha, Margareta? En, ja, jag vet inte ens. Högst oklart. Instruktionsboken får ligga här i. Jag trycker ihop den här igen och slänger iväg. Så här ser alltså laddan ut. Den har någon typ av skyddsplast. We don't need that. Men jag har långa naglar så jag får väl inte bort den här. Och det borde de väl förstå att alla, eller alla, men att många som använder den här kommer ha långa naglar. Skitsamma, jag behöver inte tydligen inte ladda den precis nu. Kanske borde jag ladda den. Oavsett på den här så tror jag att det är, åh, jag vet inte om jag borde ladda den. Måste få bort plasten. Vilket jävla, vilket jobb att få bort den här sladden. Jag tänker bara anta också, och nu antar jag väldigt mycket för jag tänkte inte läsa instruktionsboken då, att man kan köra med den här i också. Den är likadan åt båda hållen, det gör ju mitt liv lite enklare. Ah. Och sen då sätter man den här i. Som en mobil, den här är inte så lång, så att du får nog inte räkna med att du ska kunna ha den här liksom. Men 2 timmar, det känns väl ändå, då, jag tror ingen håller på längre än 2 timmar eller. Men jag startar den här nu.
Jag antar att den precis som mina andra GHD-verktyg piper när den är färdig, så skål. Den är inte, den är lite mindre tror jag. Nu ska vi se här. Jag har ganska kort hår nu, som ni ser. Och behöver inte så stort, men den är ganska mycket mindre. Det här är min platinum, inte min vanliga style, utan platinumen. Och den här är, ja de är nog, det är inte så stor skillnad. Den ser mycket mindre ut än vad den faktiskt är. Den börjar inte bli varm än. Jo då, här emellan. Jag är inte så kids. Men de är, den här är onekligen lite bulkigare liksom. Oh, nu är den färdig. Den är onekligen lite mer bulkig att hålla i, för att batteriet måste ju vara någonstans. Så vi får se, jag ska lägga ner den här en sekund bara. Det här är de bästa klämmorna som jag har, de är faktiskt från GHD. Jag ska bara sektionera upp mitt hår. Nu när jag har den här lilla hårgrejen på huvudet, så sektionerar jag bara i två omgångar och sen kommer jag göra de här små tofsarna. Men de sitter uppe i den här, det är lugnt. Och så använder jag min hårborste, den här är från My Molimenti. Och det är en svinborst och en vanlig, jag vet inte. Alltså, I'm excited. Alltså, det här kan ju revolutionera hela the business. Låt oss, jag fick ett heat spray med. Det här är GHD:s nya, tror jag, för att jag där känner inte igen. Jag har använt GHD:s värmeprodukter förut, eller värmeskydd, jättebra. Men det här ser nytt ut, det här är deras Bodyguard Travel Size Heat Protect Spray. Och det sprutar jag givetvis i hela håret och låter det torka innan man kör på. Okej, då kör vi hörni. Jag tar en sektion. Nu behöver man inte, gud det är så skillnad, jag behöver inte liksom planera det så mycket. För jag vet inte, alltså annars måste man vet, så här, hålla på speciella saker och så. Men nu behöver jag inte det. Okej, den är kortare. Okej, jag gör om igen, förlåt. Det där var inte plattångens fel. Den är kortare än vad platinumen är. Och det är jag ju van vid då. Oh! Perfekt, jag vet inte varför jag är chockad. Det här gör jag ändå, inte för att vara sån, men det här gör jag ändå ganska många gånger i veckan, gräs. Nu får du ge dig. Men den är så bra. Alltså den är väldigt, väldigt lätt att hålla i. Alltså jag trodde att den skulle vara tyngre liksom. Jag vill verkligen notera att jag tycker inte, jag är inte speciellt bra på hår. Jag vet att det är många som tycker att det här är svårt och jag kan inte förklara hur jag har gjort. Hur jag gör. Jag har inte kunnat det här någonsin och sen helt plötsligt så kunde jag bara. Men jag har övat väldigt, väldigt mycket. Men det jag gör är, jag sätter plattången och sen så snurrar jag håller i håret lite grann. Och sen snurrar jag hela nästan ett varv och sen drar jag den rakt ner. Ser ni? Och kolla. It's perfect! Den är, den känns som att den är lika varm. Och notera nu att jag gissar bara nu hörni. Jag har ju såklart läst lite om den här innan jag, eller innan jag liksom bestämde mig för den. Men den hade mig ju typ vid unplugged liksom. Så att jag gör helt enkelt så här, kolla nu då. Jag sätter den där. Och snurrar plattången, inte håret. Och drar rakt ner. Och då blir det en lock. Och som sagt, när jag vill ha de här plattångslockarna, vilket jag tycker är finast egentligen, men jag tycker också att de inte håller riktigt lika lång tid. Nej! Betyder det att den inte har batteri nog? Kanske. Vet ni vad? Nej, nu blinkar den. Alltså det är inte konstigt, jag satte den inte på laddning. Jag kör tills den inte längre tills den dör helt enkelt. Men det är inte så konstigt. Alltså jag har inte laddat den. Alltså gud vilken skillnad den här sidan är. Vi ska se om det blir bättre. Kolla. Okej. Den här skillnaden som är, den här sidan som är min svåra sida, kommer att vara game changer. Här är det alltid, jag bränner mig här borta. Jag vet inte var jag ska sätta plattången. Eller stylen. Jag får koncentrera mig mycket mer som ni märker på pratet. Du ser, jag lyckades inte. Det var inte plattångens fel. Jag måste lära mig att inte hålla. Det jobbiga med den här är, jag ska visa er en grej. På den här. Det är att den här delen, ser du att på platinumen så sticker det ut lite grann här.
från plattorna. Här tar liksom plattorna slut direkt om ni ser. Och det gör att jag kan hålla lite mer. Alltså om jag tar, nu den här kall. Om jag bara tar en slinga. Och kan jag göra så här. Och sen så kan jag liksom hålla lite mer här ute. För den blir inte lika varm. Och det blir det svåra på det hållet. Men jag vet inte om jag kanske borde testa så här. För nu är ju inte sladden i vägen, förstår ni? Att jag kanske bara borde byta. Nu när jag har den möjligheten. Nu tror jag att den dog. Ja, det gick ju faktiskt jättebra. Men du, vet ni vad? Jag sätter den här på laddning nu en stund. Inte full laddning. Jag vet inte hur lång tid det tar. Det står säkert i den där instruktionsboken. Och sen så fortsätter vi när den har laddat en liten stund. För att jag vill se hur hela håret blir och vilken skillnad det är på mitt hår mot den vanliga. Så jag stoppar helt enkelt i den här. Och Elsa den här nere som ni inte kommer se. 2000 years later. Hej, halli, hallå. Jag har inget tålamod. Nu har den här suttit i en kvart typ. Man rådde inte alls länge, men alltså jag kan inte hålla mig längre, alltså jag kan inte. Den här blinkar, vad det ser ut som, så ser ut som 5 lampor tills den är fulladdad, och nu är typ 2, säger vi, fulladdade. Så nu tänker jag starta den här, för jag vill först se. Okej, okay. Den går inte att använda medan den laddar. Det vill jag säga först och främst. Det är ju bra och dåligt, tänker jag. Den är väldigt varm i batteriet nu när man har använt den, eller när den har laddat. Alltså inte så att jag bränner mig, men jag förstår det, att den liksom inte orkar att göra båda sakerna, ladda och använda den liksom. Men nu fortsätter vi att locka håret, och jag bara väntar på att den här ska värmas upp. Men det gick ju sjukt fort nyss, så I'm very excited. Alltså det här kan ju bli ett... Det här kan ju, alltså jag vet att det finns trådlösa som tidigare, men alltså typ Dyson och sånt är liksom, jag vet inte, 3 gånger så dyra som de här kanske. Och det är ju en väldigt stor skillnad. Nu pep den, så nu är den färdig. Vi ska se om jag kan få till det. Som sagt, man får hålla lite annorlunda liksom, än vad jag brukar göra. Ja, titta. Perfektos. Men som sagt, jag tror inte, jag vill ju ha som sagt lite mjukare lockar ändå. Och så tror jag inte, eftersom inte jag ska göra någonting idag. Jag lockar inte hela bakhåret nu ifall batteriet tar slut igen. Men I'm very excited hittills. Det jag kan säga av de här första, nu sätter jag undan de här små rackarna så gör vi dem i slutet. Det jag kan säga är, den känns lika varm och lika enkel som en van. Jag har för övrigt sprayat med värmeskydd och camera på de här bara för att de skulle hinna torka. Men alltså jag ändå väntade förut. Alltså den känns precis lika bra och trevlig som mina vanliga stylingprodukter ifrån GHD. Så jag är extremely excited. Det här tror jag är som sagt ett, att inte fler typ har fladdat socials med den här. Alltså jag har ju sett massor på TikTok och så, såklart, men att det liksom inte är universums största snackis är för mig out of this world. För att locka håret, eller platta håret, utan en kabel, men man kan ju inte redan vara slut. Det är den. Fan också. Jag som hade tänkt att jag skulle locka klart. Jag får ha mer tålamod helt enkelt. Jag lockar klart den där bara. Men alltså som sagt, det blir lika fint och bra precis som den vanliga. Men jag stoppar in den här i. Laddar igen så får vi se. Då låter jag att den här sitta då. Klockan är skitsent, så jag hade ju tänkt att jag skulle bli klar anytime soon, men det kan jag också. Jag har full respekt för att det tar lite tid. Eftersom det kommer ta lite mer tid, så den här sidan är typ färdig. Jag har någon sån här mini strain här, men det skiter jag i. Jag sprutar lite hårspray här, så att de inte lägger sig. Och sen så går väl jag och gör något bättre med mitt liv, som att redigera looken som jag spelade in den här innan. Så ja, får vi väl se. 2000 years later. Så, nu har det gått 45 minuter sedan sist, och nu har jag inte tid att vänta mer, för att Fredrik kommer om 20 minuter med våran kvällsmat. Vi ska äta. Gud, vad har hänt här? Så nu lockar jag färdigt den här. Jag kanske måste starta den först. Jag drar ur den här, och sen får det gå så långt det går. Nu är håret snart så pass lockat att jag inte behöver, vad ska man säga, skämmas över resultatet. Men jag är väldigt imponerad. Nu har jag suttit en liten stund. Måste låta den bli varm.
och kollat på YouTube. Jag bara, jag går och redigerar video med sminket. I did not do that. Jag satt mig och tittade på video med den här nu när jag ändå hade testat den. Jag gillar ju inte att titta på videor innan jag har testat saker. För att jag gillar att få mitt första ärliga intryck liksom. Och jävlar vad nice den här ser ut. Som sagt, det här är precis den typen av mjuka lockar som jag tycker om. Speciellt med den här frisyren. Så, alltså jag gillar, vad ska man säga, mer intensiva lockar också. Det är inte så, men jag älskar den här mjuka typen av lock. Och som sagt, jag tror att det här är ju ett jävla geni. Om den här håller i 2 timmar när man har laddat dem fullt. Alltså jag lockar ju hela mitt hår vanligtvis på typ sådär, jag vet inte, kvart kanske. Ja, en kvart kanske. När jag inte vill ha mer än det här liksom. Vill jag ha ett väldigt lockat hår, liksom när det är hårda lockar, då kan det ju ta lite längre tid. Men jag tror inte att den här tar någon längre tid att locka mitt hår än vad min vanliga gör. Och jag älskar den. Jag gör verkligen det. Nu ska jag locka de här små pigtailsen. De är ganska lockade. De hade inte lagt sig lika mycket. Som sagt, jag hade lockat hår igår med regnet. Vi kör så hörni. Det är inte perfekt, men vi kör så. Jag sätter den här på laddning så kan jag testa mer på Instagram här i dagarna hörni. Men alltså, lite hårspray på det. Det här är mitt favorit just nu ifrån Unite. Jag har snart gjort slut på den här, men alltså det här måste vara det bästa hårsprayet jag någonsin har haft. Men alltså jag kan säga så här. Utan tvivel, om du ser en fördel med att ha en unplugged. Det är som sagt 2 timmar när den är fulladdad, men det verkar ta ett tag att få den fulladdad. Jag gissar över natten liksom. Då kommer den här att vara perfekt. Jag älskar att den kommer med det här caset som blir liksom perfection för att ta den med sig. Jag kommer 100% att ta den här med mig. Jag ska åka till Stockholm i slutet av augusti. Och jag kommer 100% att ta dem med mig. De har min lilla toffskott sönder där också. Geni. Men jag gillar den verkligen jättemycket. Det här borde jag fixa på en gång, annars kommer frisyren att förstöras om den där åker ut. Låt mig hitta ett litet band. Om ni undrar hur jag gör den här frisyren förresten, alltså de här små tofsarna, så finns det tutorial under IGTV på Instagram. I'm just saying. Men alltså jag tycker jättemycket om den. Den kostar en hel del. Jag kommer givetvis att länka den här nedanför med reklamlänk. Men jag tror i alla fall att i mitt liv och vad jag kommer använda den till, så kommer jag använda den jättemycket. Och som sagt, jag har en lite utväxt gardinlugg som är absolut. Nu har jag haft mycket uppsatt för att det har varit så himla varmt, men nu när det börjar bli lite kyligare igen, så använder jag mycket produkter liksom för att få bort håret ur ansiktet. Och jag tror att den här kommer bli så perfekt att bara ha med sig. Eller liksom så, geni! Jag är superimponerad. Och som sagt, den funkar inget sämre än mina vanliga plattänger ifrån GHD. Så superbra, kul, kort, liten video. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul. Jag kommer absolut att använda den här mer. Så kika in på min Instagram så ser ni fler små grejer där. Ha det så bra, hejdå!